Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Hammarö Golfklubb är första klubb i Värmland att satsa på handigolf, det vill säga golf för personer med funktionsvariationer. Den 29 augusti så fick klubben besök av Peter Foppa Forsberg som är ambassadör för ATG Drömfond. Hammarö Golfklubb är nämligen en av fyra finalister i årets Drömprojektet och kan i oktober vinna ytterligare 100 000 kronor till de redan 50 000 kronorna man fått som finalist. Drömprojektet kan föreningar som bidrar till gemenskap och hälsa genom idrott söka till. Och just denna dag så spelades en film in på handigolfens träning tillsammans med just Peter Forsberg. Och filmen, den kommer man sedan att kunna rösta på fram till den 20 oktober innan en vinnare utses på Jägersro travbana den 26 oktober. Ja, vi är och filmar för ATG Drömfond och Hammarö Golfklubb har fått 50 000 då, och är en av finalisterna till just Drömfonden nu då i år och kunna få 100 000 till då. Och runt och träffa olika, eller de här fyra då, som har gått till final, organisationer och föreningar som mot utanförskap och ohälsa. Då. Så det är kul att få komma hit. Solen skiner och spelar lite golf, så är det perfekt. Men ni har hållit på några år med det här och det har ju börjat bli populärt det med Drömfonden. Ja, det är tredje året som jag är med och det är tredje året totalt för Drömfonden. Så nej, det är inte bara för mig. Jag tyckte det är kul och intressant att se att det finns så många bra människor runt om i Sverige som gör bra saker. Och sen har det ju fått mycket uppmärksamhet också just och så åker runt och belyser just de här människorna och föreningarna som gör sådana saker som inte alltid märks. Annars då, hur lever livet annars? Man läser ju att du är i Schweiz och hur mycket kontakt har du med hockeyn? Jo, men jag köpte in min agentverksamhet där i SOG som vi bodde nere i Schweiz. Vi flyttade ju dit egentligen för frun. Vi köpte in oss ett skomärke, hon är mer åt skor och jag är mer åt hockey, men det har varit en bra kombination och kidsen går i skolan där nere och vi trivs jättebra. Vi bor lite utanför Syrsta, 4,5 mil mot Sogda som även har ett jättebra hockeylag. De har varit tvåa i svenska ligan och satsar verkligen hårt nu. Jag tror de var upp och mötte Färjestad två matcher, va? Och dängde bägge två, kanske en på straffar på försäsongerna. Och de siktar på att vinna mästerskapen där nere. Så, ja, det är jättefint att bo i Sverige tycker jag. Det är ändå, vi funderar på att flytta till USA ett tag, men det var lite väl långt bort. Utan då var det SOG och Sverige och vi trivs jättebra. Hur ofta är du mycket med Sverige då? Rätt mycket ändå. Varannan vecka ska jag nog säga att man kommer hit någon dag i alla fall. Har ju lite verksamheter och man har fortfarande lite uppdrag då. Kvar här hemma i Sverige och det är jättenära. Switch funkar ju allting. Man kan ta tåget från huset, 5 minuter från huset så direkt på flygplatsen. Så ta 2,5 timmar att flyga hem så är man hemma i Stockholm igen. Så vi bor inte långt borta utan det blir rätt ofta. Mm, hur mycket är du ute på såna här saker då? Några veckor per år. Drömfonden, det är inte vi är ute och träffar, vi spelar in, vi har möten så med juryn och allting. Så det blir ett par veckor per år, det blir det absolut. Men det är ju inte så att jag tycker det är tråkigt att komma hem till Sverige, så det brukar funka jättebra. Hjärtat finns ju i Övik då. Hur mycket följer du ishockey i Sverige? Jag skulle nog säga att jag ser 90% av Modos matcher. Det gör jag. Inte såklart alla live, men jag följer ju Modo och men jag tycker det ser bra ut nu. I år, ungdomarna tycker jag börjar ta plats med Värmland kanske i spetsen där. Mycket hjärta. Sen backsidan tycker jag nästan SHL-klass. Någon gång, det var ju tuffa år att inte vara med i SHL, det måste jag säga. Och den dagen när vi åkte ut var ju inte den roligaste dagen i livet. Men förhoppningsvis, om det inte blir år så gör man ju om systemen att ett allsvenskt lag ska komma upp en per säsong, så hoppas att Modo är tillbaka i högsta ligan snart. Det är alltid härligt för alla hockeyfans och idrottsfans att ha laget i laghjärtat och man kan följa igen. Ja, herregud. Ja, men Modo kommer jag aldrig släppa. Jag tycker att det är nästan roligare nu när jag ser med äldsta grabben, brukar vi se
Han får se någon period på vardagarna, han får se alla, om man ser på helgerna. Så det är kul att de, jag vet, de har ju ett val, men jag måste säga, jag tror att de kommer att bli Modo-fans de också. Man kan se matcher med småttingarna. Så är det bara, som jag säger, lite tufft att man inte är högsta liga, men vi ska vara där snart igen, då blir det ännu roligare. Hur mycket följer du SHL då? Ja, men hockeytokig sådär, nu följer jag NHL om man tittar resultaterna i svenska ligan, och då följer jag SHL också. Jag gör ju lite saker för ATG även i SHL, så sen så i och med att jag kommenterade OS för något år sedan, så klart jag följer SHL, vad som händer, vilka som vinner. Det är inte så att jag inte tittar på text-tv-appen när det var SHL-omgång, så nu har jag full koll på det. Kan du säga någonting vad du tror om Färjestad i år då? Ja, men jag är lite osäker på, de har ju ganska mycket nytt, så jag är inte riktigt säker var Färjestad står, men nu ska de vara med topp 6, det tror jag är målet, och Färjestad de sista åren har ju klättrat upp ett par steg, så jag blir förvånad om de inte är topp 6 och går direkt till slutspel där. Det är handigolf här ute, och vi har glädjande nog blivit en av finalisterna i ATG Strömfond. Vi är en av fyra som har chansen att gå hela vägen, och de gör en film idag, och den filmen kan man sen rösta på när den kommer ut. Så det är det, det är lite kaos, det är inspelning och träning samtidigt, men det är roligt kaos. På vägen här, vad ni gjort, vad ni jobbar med för att komma med här till slut och få möjligheten att vinna de här pengarna? Ja, vi drog igång själva verksamheten i mars, och sen dess har vi jobbat målmedveten att försöka få in pengar och samtidigt rekrytera spelare. Och så vidare. Så det har väl sakta byggts upp till den verksamhet den är idag. Sen var det ju kanske lite flyt att vi är en av finalisterna. Det kan man inte styra, men det känns ju som det är ett fint betyg att vår verksamhet uppmärksammas på det här sättet. Jag förstår att du själv brinner lite lätt för det här också. Ja, jag är ju egentligen baskettränare i grunden, men jag älskar även golf, och jag älskar att skapa verksamhet för den här målgruppen. Så det tycker jag är väldigt fint. Så jag blir alltid lite rörd efter sådana här dagar. Jag tycker det är fint. Och se alla som kommer hit och spelar. När får man reda på om ni har vunnit eller inte då? Ja, om några veckor släpps filmen. Och sen i slutet av oktober, 26 oktober, kommer vinnaren redovisas nere på Jägersro travbana i Malmö. Så vi får inte reda på något förrän vi är på plats på travbanan där. Så det var spännande. Du uppmanar alla i närområdet, värmlänningar och name it, och rösta på er då? Ja, men det hoppas jag. De andra finalisterna gör också väldigt bra verksamhet. Men det här är första hand i golfsatsningen i Värmland. Så det är ju lite pionjärprojekt. Så jag hoppas att det kan belönas och uppskattas. Vilken fin bana det är. Absolut. Vi får komma hit och spela några. Ja, Anton Blomberg, det har varit en trevlig eftermiddag. Ja, det har varit väldigt kul. Bra pådrag med Peter här, och bra uppslutning även bland deltagarna. Jag tror jag aldrig varit så här många förut heller, så det är riktigt kul. Hur mycket spelar du själv? Jag försöker vara ute en 3-4 gånger i veckan i alla fall och spela. Så mycket nöta på orange, men även gå ut och gå lite på banan. Det är ju det roligaste. Så försöker komma ut i alla fall två gånger i veckan. Vad är det du tycker är det roligaste spelet? Har du någon styrka? Ja, styrkan är väl det här halvlånga spelet. Jag skulle vilja bli mycket bättre på det långa. Lite går driven bra, så går järnfärman dåligt. Och går järnfärman bra, så går driven dåligt. Det är lite fram och tillbaka sen, men det tar sig. Bra tränare här, Filip, som hjälper mycket. Så att, jag tror det kommer sitta snart i alla fall. Ja, hur länge har du spelat då? Ja, men det är väl tredje året nu sedan jag la ner. Jag la ju ner när jag var 10, och så tog jag upp det nu för något år sedan igen. Och det är väl på riktigt i år jag spelar, om jag ska vara ärlig. De andra åren är någon enstaka runda då och lite ranchen. Men i år har jag kört på bra, så att ner på 29 nu. Så tänkte jag skulle ner under 25 innan säsongen är slut. Så får ligga igen på slutet. Har du eget personliga målet till att börja med, ja, under 25 nu? Ja, men i år är det ju det. Och så tänkte jag väl försöka komma ner kanske under 15 nästa år. Och så vi ser hur långt det bär. Under 13 har jag sagt, för att jag vet att en annan som ser dåligt också hade, så att tänkte jag skulle ner under 13, så får vi se. Vad blir det för några svårigheter för dig? Ja, men det är ju att jag måste ju alltid ha med mig någon, för jag har ju inte koll på vart bollen tar vägen. Lite krångel med att även se liksom, är klubban rätt mot bollen. Ja, men det är lite så här små grejer, men jag har hittat ganska mycket bra lösningar. Vi har en svetstråd i lindan, så jag vet att jag håller skaftet bra. Kör med lite riktpinne för att ta upp stansen, alltså där, så att jag får ett hum om vart banan tar vägen. Så, och även underlaget kan vara lite ut ibland, att den ligger kanske lite pluggad eller mot något sånt där som kan vara svårt att se. Men jag har mycket bra hjälp, så det funkar ändå.
Och det är lite grann kvar av säsongen än också. Ja, mycket kvar är det. Kan nog spela in i oktober om du håller i sig så här. Banan har ju varit väldigt fin här ute så det blir bra. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter.